här står jag och Pontus och tittar på Les Miserables. Fast det gör vi inte, för det är bara jag som gör det. Pontus står istället och tittar på något helt annat. För här står vi nämligen med Samsungs nya teknik som kommer i deras OLED-tv-apparater och som heter Multiview. Och det här innebär att du med ett par passiva 3D-glasögon och ett par hörlurar kan titta på samma tv men med två helt olika källor. Så att du kan sitta bredvid din partner till exempel i soffan, sätta på de här glasögonen och skärma ut ljudet med hörlurarna och inte behöva prata med varandra överhuvudtaget och titta på två olika saker. Och grejen är den att du kan titta på två 3D-tv-grejer samtidigt. Alltså båda kan titta på 3D samtidigt. Och det är bibehållen upplösning, så det är 1080p. Poängen är att det är smidigt. Det är väldigt bra upplösning när man tittar på det här. Men det är ju förstås en oerhört tragisk funktion där du och din livspartner inte har någonting att säga varandra utan kommer sitta i soffan och titta på olika program samtidigt. Så skilj er istället och köp inte OLED-TVn för just den här funktionen.